Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben. Det känns sjukt länge sedan nu. Vi har ju haft lite teknikstrul som vi tror vi har ordnat. Vi får väl se efter om det blir något av det här. Men det känns skitkul i alla fall. Söndag är det match mot Djurgården borta. Kubanerna ordnar bussresa, boka. Det finns platser kvar. Matchen är 17.30. Så det blir kul. Men idag sitter vi med ÖSKs succéförvärv, får man väl kalla det. Hur är läget, Nahid? Det är bra, tack. Ja. Själv då? Det är bra. Det känns kul faktiskt. Vi har ju kört de här studieprogrammen under några år. Men nu var det ruggigt länge sedan. Så att, det ska bli kul att sitta och snacka lite med dig. Faktiskt. Ja. Mm. Ni har haft träning nu på förmiddagen? Ja, förmiddagsträning som vanligt. Ja. Och körde lite match någon gång? Det brukar ni ha 2 dagar innan match, va? Eller? Ja, gå igenom lite Djurgårdens styrkor och svagheter och ja. Vårt spel. Hur bra koll har du på Djurgården? Någorlunda. Ja. Någorlunda. Vi får veta mest. Alltså, tränarna säger ju det mesta om dem. De har ju koll på dem. Så. Är det några spelare i laget där som du har lirat med? Eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Det blir en spännande match. De har gått bra slutet. Vunnit Malmö hemma, vann Norrköping borta, torska derbyt. Faktiskt, de är starka. De har 2 stora starka anfallare. Och de spelar efter sina egna förutsättningar. Mm. Jag har googlat dig lite faktiskt. Mm. Lite extra förberedd för det här. Ja, du har sett. Du kollar lite på manuset. Du skrattar lite, det är kul. Du är född och uppvuxen i Södertälje, eller? Mm. I en stad som heter Ronna. Ronna, ja. Där det händer. Där hur skulle du... stora grabbarna kommer ifrån. Är det så? Är det stökigt? Eller hur upplever... Det var lite från början förut, men nu är det jättelugnt. Det är många fotbollsspelare som kommer därifrån faktiskt. Vilka har du... Du har Kennedy, du har Batan, du har Charbel Toma, du har många därifrån. Är det liksom, hur långt utanför Södertälje är det? Eller? Det är inne i Södertälje. Ja. Men det är typ 5-10 minuter från centrum, om man säger så. Men mycket är så här invandrare, men, alltså mycket invandrare där, men... Är det en mix av olika nationaliteter? Är det mycket syrianer och assyrier? Det är liksom? Mycket syrianer och assyrier. Det kallas syrianer och assyriernas huvudstad, om man säger så. Södertälje överlag. Det där är lite spännande. Jag känner ju, i Örebro är det ju extremt mycket syrianer också. Ja, jag märkte. Har du släktingar här också, eller? Nej, inga släktingar, men många man känner. Så man har lärt känna också nu när man går runt och de ser att... Och de känner igen mig och pratar syrianska syrska med mig, så... Vilka ställen har du varit på? Jag vet att du var på Tibble, va, eller? Tibble hänger ju ofta här till där. Bra mat. Jag ska säga det. Det är jättegod mat och bra personal. Så jag har lärt känna dem nu. Jag kände inte dem innan. Många andra ställen, samma sak. Ja, det är kul. Det är kul. Hur skulle du liksom känneteckna din uppväxt då? Växte upp i ett radhus eller villa eller lägenhet? Lägenhet. 2 bröder. Jag... Mamma och pappa och växte upp precis bredvid en fotbollsplan, så det var där man hängde hela tiden. Äldre eller yngre bröder? En äldre, en yngre. Ja. Fotbollsspelare? Ja, båda spelade syriska, eller spelade. Ja. Inte samma touch som dig, eller? Storebrorsan var riktigt bra med skador och sådana grejer, men lillebrorsan också duktig, men lite bättre i skolan än vad vi var. Okej, okay. I skolan sa du det? Ja, lite bättre i skolan. Okej, okay, vad gör han idag då? Han pluggar, så studerar. Får hoppas att han blir något inom skolan. Så. Jag fick upp något om att du hade en chefredaktör i släkten också. Eller det var någon som hade jobbat på... Nisha Besara, men jag tänker du väl på. Ja, jag vet inte vad han heter. Det är en tjej. Ja, det är en tjej. Det är en tjej. Hon jobbar på Aftonbladet, alltså Aftonbladet och sådana grejer. Det är rätt så känt namn inom journalist. Många som går fram till mig och frågar om jag är släkt med Nisha. Och tvärtom för henne och frågar att... Fråga henne om hon är släkt med mig, så det är kul. Men du skriver inget själv? Du har inte den ådran? Nej, jag har inte det intresset. Nej. Södertälje är ju annars en ganska känd ort för hockey. För en annan? Eller det är ju det är såklart fotboll för också. För oss det är fotboll som gäller. Hur ser relationen ut där mellan Södertälje och fotbollsklubbarna? Det är exakt bredvid varandra. Hockeyarenan, fotbollsarenan, den är exakt bredvid varandra. Men...
Det händer att man går på hockey då och då, men själv hade inget intresse, sådär riktigt intresse. Om man generaliserar lite, är det svennarna som lirar hockey och sen är det liksom syrianerna som lirar fotboll, eller? Ja, nästan, nej, jag skojar bara. Nej, eller är det någon syrian som har lirat i hockey? Ja, en kompis som är förut som, där, som lirade hockey, och många syriana syrier som lirar hockey också i SSK. Men det är två, alltså det var när det assyriska och syrianska var alltså högt upp typ i allsvenskan och SSK var ju i högsta ligan. Mm. Då var det ändå bra stort tryck på sporten i Sverige, i Södertälje. Mm. Det var många som följde båda lagen. Så. Just det. De hade nytta av varandra liksom. Ja, exakt. De drog lite folk till båda. Mm. Vad annars då? Hur tidigt började du med fotbollen? Vad var jag? Kanske 6-7? 6-7, ja. Något sånt tror jag. Ja. Ja, 6-7, men jag började direkt med ett år äldre. Okej. Okay. För att det fanns för få i din åldersgrupp, eller var för bra? Jag vet inte. Farsan var intresserad av fotboll och min storebrorsa spelade och jag kollade varje match och jag ville börja tidigt. Så farsan la in mig direkt med ett år äldre. Har farsan stått vid sidlinjen under hela din karriär och bara... Både morsan fortsatte? Och farsan. Alltså morsan också har varit involverad och kört mig hit och dit. Och farsan samma sak. Båda har hängt på varje match. Så. Mm. Deras bakgrund, hur gamla var de när de kom till Sverige? Jag antar att de har flytt kriget nere i Turkiet. Från eller Turkiet, ja. Men jag vet inte riktigt när de kom till Sverige. Nej. Men de är födda i Turkiet, bägge. Har du släktingar kvar där nere så att du åker och besöker ibland? Eller är det, känns som att alla är här i Sverige? Ja, det känns mer som att alla är här. Jag har ingen riktig så här, kontakt med någon där. Så. För du var ju en sväng nu i Göstepe. Göstepe, ja. Det är liksom inget så här hemkänslor att komma liksom tillbaka till Turkiet så. Nej, herregud, nej. Sverige är mitt land. Det är inte Turkiet. Jag har ingen koppling till Turkiet så. Nej. Jag är inte turk, alltså, om man säger så, utan Sverige är mitt land och det känns skönt att vara hemma nu. Mm. Annars är ju den här, det är lite intressant med assyrier och syrianer. Mm. Vad är skillnaden skulle du säga mellan folklagen? Är det någon skillnad? För mig är det ingen skillnad, utan det är samma folk men två olika fotbollslag bara. Jag anser att folk får hålla på syrianska, folk får hålla på assyriska, men det är samma folk. Mm. För det var en match ganska nyligen här som Andreas Haddad drog igång, va? Södertäljelaget mot... Exakt. Och då var det väl... Då var det bara en mix. Då var det alltså alla från både syrianska och assyriska. Och vi är vänner, alltså ingen bryr sig om det där som längre. Men du, det var ganska digert lag. Kan du starta ibland eller? Jag skrev upp den här. Ja, jag kunde den. Gabriel Sleiman, Stefan Battan, Rabbi Elia, David Urmas, Suleiman Sleiman, Kennedy, Abgar, Luajchenko, Charbel, Nahir och så Haddad. Mm, det är en bra elva. Jag hade hållit det lätt i allsvenskan. Hur är det? När alla var aktiva. Mycket offensiva krafter där, eller? Ja, många bra spelare. Det är så det ska vara. Man ska ha offensiva spelare. Ja. Nej, men det var en bra grej av Andreas att dra igång. Jag kunde inte vara med tyvärr. Ja, du var aldrig med? Nej, jag kunde inte. Jag var från Turkiet. Jag ville verkligen vara med och det var för en bra sak. Och det var för Södertälje. Det var så här för Södertälje. Just det. Att hela Södertälje skulle gå ihop typ så. Mm. Har det varit utifrån någon strulighet som har varit? Eller var det nej, inte bara... riktigt. Utan Andreas ville bara dra igång det och... Göra någonting kul för allihopa att få se. Och det var bra gjort, tycker jag. Hur nära är du med Andreas? Jag vet att han var här och uppe på fjärde våningen nu i helgen och kollade. Ja, vi har bra kontakt. Vi umgås fortfarande. Alltså, vi är ett gäng och, som umgås. Och vi umgås rätt så flitigt. Om man säger så. Mm. Bollade du något med han? Och, känner du Fredrik Samuelsson bra också? Ja, känner honom också. Vet du fler eller från Södertälje som har varit här? Jag inte vad jag vet. Nej, jag satt och klurade lite, men jag kom bara på dem. Nej, men... jag tror det var de två. Ringde du dem, eller? Kolla läget innan du... Andreas pratade jag med. Ja. Andreas, jag hade ringt honom och frågade lite så här, mer om staden. Ja. För fotbollen, alltså klubbarna ändras. Det är inte samma, det var ett tag sedan han var här och så. Men jag frågade så här lite om staden och sådana grejer. Han sa bara att du behöver inte ens tveka, kör på. Mm. Du kommer trivas både i klubben och i staden. Mm. Kul att höra. Tidiga åren, du gjorde ju en hel del landslagsuppdrag, va? Pojkåren. Mm. Mm. Vad drömde du om som ung? Var fotbollen liksom nummer ett tidigt? Ja, sen sekundet. Det var bara fotboll som gällde. Det är nu när man blir äldre då man börjar tänka lite så här andra banor också. Att fotbollen
är inte bara allt. Det är mycket, men det är inte allt. Mm. Vad tänker du då? Familj, civilkarriär? Familj, civilkarriär som du säger och allt det här. Mm. Förut var det bara fotboll, fotboll, fotboll. Nu orkar jag inte ens kolla fotboll om jag inte spelar, känns som. Förut kollade allt från division 3 till division 2 i Skottland, typ så. Men nu har jag tappat det. Det är så här Champions League då och då, sådana grejer. Milan? Milan och Real Madrid följer. Kollar jag då och då också. Men jag orkar inte kolla fotboll, känns som, längre. Det är mer allsvenskan jag gillar att kolla. Och när vänner spelar, typ. Mina vänner i Hammarby, vännerna är syriska, när de spelar. Då gillar jag att kolla. Jag hittade en gammal artikel på Assyriskas hemsida, tror jag. Från när du var 17. Dröm om att spela nummer 9, sa du då. Du har inte kvar nummer 9. Nej, jag har aldrig varit nummer 9. Jag har alltid varit nummer 7. Nummer 7. Det är därför jag har 17. Det kanske var en nummer 9-rollen du pratade om, eller? Nej, inte det heller. Jag måste ha skrivit något fel, tror jag. Fel citat. Ja, faktiskt. Ja, det ser man. Men vad har du för minnen från den tidiga karriären och pojklandslagen och sådär? Jag vet att jag spelade rätt så många, men jag kommer inte ihåg hur många. Nej. Men rätt så många. Jag kommer ihåg att jag gjorde mål mot Bulgarien, Nordirland, något sånt. Och det var häftigt. Det första målet var Nordirland. Jag tror det var min debut också, något sånt. Mm. Och det var grym känsla. Och sen, du kom aldrig vidare, fick du spela U21-landslaget också? Nej, eller? Det tog stopp exakt innan U21 där. Ja. Var något som hände där i karriären, eller vad? Det var svårt, jag spelade fortfarande Superettan. Ja. Då var det ingen från Superettan som var med. Ja. Och jag hade ett bra år där också. Jag gjorde typ 8-9 assist, tror jag, som mittfältare. Ja. Men de tog inte med någon från Superettan då. Och det här är 2012 eller 11? Ja, något sånt. Fyra år sedan. När gick det till Hammarby? 12, tror jag. Ja. Inför 2013, tror jag. Ja, precis. Det måste ha varit efter den här lyckosamma säsongen. Exakt. Hur var det då? Och ta steget. Kändes det som att du fotbollsmässigt redan var där? Liksom, eller var det ett steg? Det var ju superrättan. Ja, det var det. Det var det, men det var grejen att jag kom in i Hammarby med en tanke att det var att jag skulle dominera. För jag hade dominerat den superrättan. Mm. Men sen när man väl går till Hammarby, då man vet inte hur stort det är, hur tufft det är att prestera där. Mm. Och det tog mig lite tid att komma igång, och det tog mig det året. Även om jag hade spelat Superettan innan, det kändes som att nu var det helt annat att spela inför med Hammarby och spela med syriska. Har du lärt dig att hantera och älska den pressen av att spela inför mycket folk? Liksom? Nu älskar jag att spela inför. Ja, för du vet att du sa inför. Jag älskar att spela inför mycket för folk och press, och att vi behöver vinna, att vi behöver leverera. Jag älskar det. Så det ska vara, känns så. Och så tyckte du inte själv att du var riktigt innan, när du var assyriska, eller? Jo, men jag var inte, jag trodde att jag var mer redo än vad jag var. Uh-huh. Men tydligen så var man inte redo. Även om vissa matcher kunde göra det bra, men ändå, det var, om du slår över hela säsongen, där första säsongen som jag hade i Hammarby, så var det tufft att vara i Hammarby. Mm. För laget gick inte bra, och fansen krävde att man skulle köra över serien, men det var inte så enkelt som man tror. Vi var ju där i samma veva. Exakt. Kommer du ihåg mötena med oss, eller? Med oss. Nu är du här. Ja, men nu är jag här. Du fattar. Ja, men jag spelade inte på Bern. Sen kommer jag inte ihåg om jag spelade på Södstadion. Kommer inte ihåg. Nej. Men jag spelade inte här, var jag sjuk. Så jag missade mötet här. Jag var tvungen att googla lite och kolla om du hade gjort något mål. Men det jag hittade inget. Jag har inte spelat så många gånger mot Örebro, tror jag. Vi har fått in lite frågor. Vi la ut en artikel igår om att du skulle... Det var väldigt mycket sjuka frågor den här gången. Ja, speciellt för den Stockholmsfalangen. Så jag strök rätt så mycket där faktiskt. Okay. Men det är kul att ni hipsters kollar och bidrar. Men jag tar med friheten att skita idag. Lika bra. Här var alla möjliga skumma. Men Petrus Juno Moberg pratade lite om den här turen innan du kom till... Och bestämde dig för Örebro. Det var ju liksom artiklar om att Sundsvall var klart och du hade käkat lunch med... Vad åt du till lunch med sportchefen i Sundsvall, och hur var den lunchen? Jag kommer inte ihåg vad jag åt. Någon kyckling säkert, som vanligt. Men du var uppe i Sundsvall och... Jag besökte klubben, jag besökte staden. Mm. Sen gjorde jag samma sak med Örebro, och sen var det bestämma sig. Hade du en lön klar i Sundsvall och allt liksom mer eller mindre bara skriva på? Var det där i tanken liksom? Nej, alltså man får vara tråkig här och säga ingen kommentar, för man vill inte säga något mer, utan jag valde Örebro och det känns väldigt bra. Men vi var sena på det, vad jag har förstått. Faktiskt,
kom in rätt så sent i bilden. Typ, vad var det? 2 dagar innan fönstret skulle stängas. Ja. Och då blir du uppringd av Sköldmark, eller är det Axén som ringer dig? Eller hur får du höra om intresset? Jag tror det var Sköldmark som ringde först och sen Alec, tror jag. Ja. Ja, det var nog så. Vad säger de då när de ringer? Tjena Nahir, kom till oss istället för Sundsvall. Du ska hit. Nu, nej, men han... Nej, de var inte så, utan de frågade, de hej, det här, de presterade sig lite så vi vill ha det, typ så. Sen pratade jag lite med Alec och fick en bra känsla. Mm. Frågade du varför du liksom var så sent ute, eller? Ja, jag frågade dem, men fick ingen riktigt bra svar. Men vad var det som, jag vet att du har pratat om Axén och känslan av och det han presenterade. Vad skulle du säga specifikt det var, liksom? Ja, alltså det var ju nästan hela paketet, utan det var hela paketet, det var hela med klubben, hur de presenterade sig, hur gärna de ville att jag skulle komma hit och sättet de vill spela på, sättet, deras framtidstankar, allt det här. Så allt kändes perfekt. Det var allt jag ville ha. Mm. Du har ju sagt angående ÖSK att det är, vi ska se, jag har lite citat där. Ja, men det är fantastiska spelare jag lirar med, sa du, tror jag, efter Falkenbergs matchen. Mm. Hur väl står sig, skulle säga, och hur starkt är laget och profilen här nere jämfört med det du tidigare har lirat i? Alltså, jag tycker det är ett fantastiskt lag. Det är riktigt bra spelare över alla positioner. Mm. Det är tufft för Alec att ta ut en 11 till och med. Okej, vi har haft en liten dipp nu sistone, men det är sånt som händer. Alltså, det är en säsong, det är svårt att prestera på topp över en hel säsong. Örebro hade en bra vår i alla fall, en riktigt bra vår, och nu har det kommit många nya spelare, så det tar lite tid, men i framtiden ska vi slå sig toppen. Mm. Jag vet inte när, vi ska se om det här, du kanske felciterade det här också, men vi testar. Mm. Det här sa du också x antal år sedan, jag kan tänka mig att det här var betiden. Jag har aldrig varit intresserad av att stå i centrum eller längst fram på något sätt. Men jag säger vad jag tycker och trampar någon på tårna så har jag inga problem att tycka till. Liksom. Fast jag har en väldigt lång stubin. Mm. Känns det, är det Nahir Besara 2016 också? Nej, Nahir Besara 2016 har fått kött på benen, känns det som. Så det är lite annorlunda nu. Jag är inte den som man säger, typ längst fram och så, men när det väl är motvind så står jag längst fram. Det är inga problem för mig. Jag kan hantera motgång också och framgång. Mm. Men det här med stubin och så, nu känns det som att jag lärde mig någonting i Turkiet. Det var antingen äta eller ätas. Mm. Så nu är det nästan mitt nya motto. Äta eller ätas. Ja, så var det i Turkiet verkligen. Det gällde att ta för sig. För ingen ger det till dig gratis, om man säger så. Är det, slåss alla för elvan där liksom? Ja, där alltså, det var liv och död. Det var liv och död på att få plats i elvan. Vad det är den stora skillnaden med svensk fotboll, eller? Ja, svensk fotboll handlar det mycket om många som tänker på laget och lagets framgång, men där handlar det bara om dig själv. Din egen karriär och... Bara dig själv, du bryr dig inte om laget. Du ska spela, du ska prestera. Mm. Självklart, vinner du så tänker de så får du mer pengar och sådana grejer. Mm. Så det var helt annorlunda hur de tänker, hur Sverige tänker. Mm. Hur mycket fick du spela? 13 matcher såg jag. Kommer inte ihåg. Spelade hela första halvan. Ja. Andra halvan lite tuffare. Var det kul? Där nere? Första 6 månader var bra. Ja. Andra 6 mindre bra. Men du hade familjen med dig? Ja, min fru var med mig. Så. Mm. Du har inte barnen? Nej, inga barn. Men njuter fortfarande av att få sova på morgonen. Ja, utan att få bli störd av barn. Men hon ligger på lite, eller? Hur menar du? Att hon är dags för mini Nahirs? Nej, vi stressar inte. Vi stressar inte? Okej, kalma. Ja, okej. Okay. Men hon var med och var, jobbade hon något vid sidan Nej, om då? Nej, det gick inte att jobba, utan hon var där med mig och klarade oss på en lön, kan man säga. Du känner bra? Någorlunda, jag klagar inte. Bättre än i Bayern? Det är klart. Men vad har du gjort nu? Du har 4 mål och 3 assist, va? Sen du kom hit. Något sånt, tror jag. Jag har inte riktigt koll. Fortsätter det så här, eller du är ju redan, kan jag tänka mig. Du har ju presterat på en sån nivå så att det är klart att du blir intressant, liksom. Var har du fokus och tankarna nu? Det är bara Örebro. Mm. Jag har verkligen inga andra tankar. Utan jag kör här, jag njuter, jag trivs. Och jag tänker inte på att gå vidare eller så. Utan kommer det. Just nu är jag här och
Jag vill vara i toppen med Örebro. Mm. Hur ser du på det här med alla starka ledare i ÖSK? Jag vet, det är flera som har varit på mig på stan så där. Nu är det strul i omklädningsrummet. Vi har Nahir, vi har Astrid, vi har Omo som är en liten showare och vi har Råp. Och, alltså, det är många starka profiler liksom. Hur, är det ett problem? Nej, inte alls. Vi har väldigt god harmoni i omklädningsrummet, men det är många som har åsikter och de lyfter dem. Alla ser vad de känner, men det har aldrig blivit så här att någon tar det personligt eller så, utan det är många bra personer i laget, det är många som är starka ledare. Mm. Och det är bra. Vissa gillar att vara där framme, vissa gillar att vara lite längre bak och inte synas lika mycket. Och det passar, det här är perfekt mix i laget. Och vad jag märker och känner så är det ingen som har blivit så här, tagit något illa upp eller så, utan det är bra killar. Gött. Det blev en ganska, det har ju varit lite media, inte media, men lite storm och svängt lite här utifrån ett citat som du sa till NA. Jag vet inte exakt vad du sa, men det bottnar väl i att NA gjorde tolkningen att du mer eller mindre hade blivit lovad eller garanterad speltid oavsett ungefär. Nej, jag tycker att många förstod den här grejen. Jag har hängt med lite med, så här, läste lite kommentarer där i NA-grejer och lite Facebook, att alltså folk har förstorat det så mycket, det är helt sjukt kan man säga, det är nästan så att man tar illa upp. Grejen var att jag sa det jag sa och jag sa lite mer, så de skrev inte hela, jag sa att man självklart, när du väl, när jag sa till honom, Alec hade, de frågade mig, vad är det som gör att du presterar så bra just nu? Precis. Jag bara, alltså jag har ju förtroende från Alec och allt det här och allt jag sa, sen sa jag också, självklart gäller det att leverera och prestera. När du väl levererar och presterar, vem den är, så får han spela. Och de skrev inte det här sista med att det gäller att leverera och prestera, självklart. För jag vet, är jag dålig i en match, är jag den första som byts ut. Mm. Och det tvekar, Alec tvekar inte, han tar ut mig direkt. Mm. Självklart är ingen, inte ens de stora spelarna, Cristiano och Messi, givna. Men det var något om att du, när du, även om du är trött i slutet av matcherna och sådär, så fort byter han inte ut det för att han... Han vet, alltså, han anser att jag har en kvalitet att jag kan avgöra en match. Mm. Även sista sekunden där, likt Hammarby när jag får det där läget och gör mål. Så finns det flera andra spelare som har den kvaliteten också. Men är jag dålig såklart så byter han ut mig. Jag kanske kan stänga en match, ta ut mig för att stänga en match. Eller ta in en annan sorts kvalitet som behövs, kanske en snabbare eller vad som. Så jag är inte... Alltså, jag är inte, om jag är sämst på träningen varje hela veckan, jag startar inte. Mm. Så given är jag inte. Du har också sagt att du spelar utan handbromsar nu. Om du jämför, det var väl Greg Berhalter va, som var tränare i Bayern när du kom dit. Mm. Hade du även Nanne eller? Ja, jag hade ju Nanne. Vad var det? I ett och ett halvt år. Ett och ett halvt år. Ja, ett år super, ett och ett halvt år allsvenskan. Ni jämför de tre tränarna utifrån vad du får för direktiv och liksom vad du, ja, hur du lirar fotboll. Ja, alltså, det är helt annorlunda. Det är Craig, det är så länge sedan och jag var yngre också, så det är lite annorlunda, men jag kom inte riktigt igång under honom, känns som. Bra tränare, inga problem, så skön karaktär och person, men han valde andra spelartyper just då. Vilka? Då hade vi Baggio och Ledgerwood, så här lite... Just det, Nick Ledgerwood. Ja, Nick Ledgerwood, lite starka spelare, springer mycket och sådana, inte riktigt min... Typ, och jag spelade balansspelare. Spelade inte offensivt då. Sen Nanne kom och Nanne pratade inte så mycket med spelarna, utan det gör dit, han gör sitt och det gäller att vara professionell. Han vill bara ha en professionell relation. Alltså, han är tränare, du är spelare. Men då måste du ändå fått en viss typ av direktiv eller en känsla av vad han ville få ut av dig på plan så där, eller? Ja, alltså jag spelade 10 där på slutet med Hammarby, 10 av vänsterytter och han gav mig också rätt så fri roll, men det gällde att jobba. Alltså, alla skulle jobba. Hela laget skulle jobba. Det var tufft att spela där. Alltså, det var mycket springa, men det gick ändå bra. Jag ska inte klaga. Alec ger mig rätt så fritt offensiv, om man säger så. Mm. Fri roll i offensiven, men i defensiven gäller det också att jobba där. Mm. Han vill att alla ska sköta sitt i defensiven och fuskar du får du höra det dagen efter. Fick ni en hyfsad känga efter senaste matchen eller? Ja, han gick på. Alltså, han gick åt oss hårt. Alltså, han tog det. Jag gillade det. Han var rak. Han sa vad han kräver. Och vissa av oss kanske inte jobbade 100%. Har sina olika anledningar såklart. Men
det är inte så att ingen jobbar, alla försöker, alla gör sitt bästa, men sen har det olika orsaker varför man inte gör det. Och Alec var tydlig, han sa ja, det inte var okej vissa perioder av matchen. Vissa perioder var det bra, det ska man också säga. Första 30 är ju grymma. Liksom. Ja, både offensivt och defensivt. Sen blir det som det blir och vi tappar det. Och, vad är känslan då? Har Axén sån pondus att det blir tyst i omklädningsrummet? Eller är det liksom, blir det en dialog och ni snackar? Eller sitter alla lite ihopsjunkna? Alltså, liksom? Speciellt efter matchen när vi vet att vi har gjort fel. Att Alec har lagt en taktik och vi har inte följt den 100%, och då vet vi han är sur. Och alltså, då får du veta det också. Och jag gillar det. Alltså, han är rak, han är tydlig. Det är inte så att han försöker gå någon omväg. Han tar det rakt och säger vad han kräver. Och det gäller att göra som han vill, och annars spelar det inte. Det är så. Men han tar det ofta, det är sällan han gör det här direkt efter match, va? Han brukar... Nej, sällan. Ja, han tar det, brukar ta det. Ja, han brukar det gå hem, kolla matchen och han brukar reflektera. Ibland kan det vara att man får en viss känsla under matchen och sen går och kollar den på, alltså på tv, och så känner man oj, det var helt fel vad man kände efter matchen. Precis. Man kan ha gjort en bra, man kan kanske ha trott att man har gjort en bra match, sen går och kollar, fan jag kanske inte var så där bra som jag trodde. Ja, eller tvärtom. Och han brukar gå hem och reflektera lite och komma lite tydligt, du vet. Så gör så här. Jag gillar det. Han har bra kommunikation och det är viktigt. Blev det effekt på träningen idag utav det? Alla lite så här. Känns det som att... Det var högt tempo på träningen idag. Det var, Alex sa det också. Bra tempo. Han gillade det. Och det gäller att fortsätta spinna på det, om man säger så. Nu är Astrid avstängd på söndag. Jag tror det, han är avstängd. Tror du att din roll kommer bli mer central och släppande bakom Viktor, eller? Jag vet inte riktigt. Jag tror att vi har inte bestämt det än, utan det vi tränar på, och vi får se hur Alec bestämmer. Det är Alec som bestämmer, ingen annan. Och det för mig spelar ingen roll om Astrid spelar. Jag försöker spela på mitt sätt, och om Astrid spelar, det är bara plus. Det är en otroligt skicklig och duktig fotbollsspelare, och det är bara kul att spela med honom. Klickar ni bra? Är det en chans att beundra Jim? Ja, riktigt skönt. Riktigt skönt. Jag umgås mycket med honom och hans brorsa Alfred som spelar, och Nordin. Jag umgås mycket med dem. Det är sköna grabbar och tagit hand om mig väl. Och du pendlar en hel del fortfarande med Martin, eller? Nej, jag försöker pendla så lite som möjligt. Jag bor ju här, så åker då när vi har ledigt. Ledigt dag. Så har du fått lägenhet eller bor du på hotell? Nej, jag bor fortfarande på hotell. Ja, är det där? Det är okej. Det är okej. Ja. På Scandic, eller? Ja, det är fint hotell. Det är okej. Saknar frugan? Hon kommer ju hit. Alltså, hon är här så ofta hon kan. Så det är okej. Du, FIFA 17 kom igår, va? Ja. Har du klickat hem det? Har du det, eller? Direkt. La mig själv direkt. Kaptenen. Du, jag kanske tar printen nu. Jag kollade vad du hade för statistik på FIFA 16. Vet du det, eller vad du har för sådana 16 tror jag inte ens, jag vet inte som är med på 16. Jag kanske inte med. Jag bara jämförde dig med Messi och dig. Jag är bättre. Ja, du var bättre på en del. I vilken? Ingen aning. Defensiven. En Messi. Ja. Det är bra. Jag tror han hade något på inte alls mycket. Jag vet inte, jag kan inte. Men du, det jag vill komma till är att du ska representera ÖSK i Svenskan. Det var någon, jag vet inte om det var Råp, jag frågade liksom i år, vem har vi i laget som är grym liksom? Och då sa han, jag har hört att Nahir är helt sjuk. Jag har mött grabbarna i laget och det var ingen snack om saker. Du har inte förlorat en enda match? Nej, det var bara, alltså det var så enkel match, damma av dem, du vet. För riktigt? Nej, Astrid var duktig, jag ska inte säga, Astrid var duktig. Men du tar dem? Jag tar dem, ja. Hur mycket har du lirat? Förut lirade jag jättemycket. Ja. Det var verkligen sjukt. Jag hade en tränare i Syrska, Asrudin Valentic. Han fick höra att jag spelade så där mycket. Så han förbjöd mig att spela. Hur mycket? Alltså, snackar vi 3-4 timmar om dagen eller? Mer? Kunde ha varit mer ibland också. Alltså, det var så här, jag var uppe sent. Kunde gå träningen. Han märkte att någonting är fel med honom. Så han ringde farsan och brorsan och frågade dem vad han gör. Kunde komma så här trött i träningen. Och då sa de att jag spelade FIFA. Men nu senare år, det har inte varit alls lika mycket. Nu när man har fru. Jag väljer hellre umgås med min familj. Och när jag har så här tid över. Men det sitter i liksom ändå. Ja, det.
sitter i ryggmärgen. Du har koll på att vi vann med Crespo och en kille som heter Kasper, tror jag. Ja, jag såg. Jag visste inte. Så det, nu är det ju... Det är inga problem. Vi hämtar hem den igen. Det är bra, för det, blir, det är 50 000 spänn till supporterföreningen. Jag lovar dem. Ja, det är bra. Du, jag ska se om vi har fått in lite mer frågor. Annars, du ska ju vidare till en intervju. Ja. Ja, men det är en som pratar om det, vilken fot som är bäst. Vänster eller höger, liksom. Jag har märkt att jag har gjort mer mål med vänstern. Jag vet inte varför, men... Jag gillar att jag är dubbelfotad, men såklart höger är favoriten. Det är bra strut borta mot Göteborg. Ja, det var vänster också. Så. Ja. Minns du ditt vackraste mål? Jag vet inte om du tänker på ÖSK-tröjan, men om du skulle ta ut av de här fyra målen du har gjort i vår tröja. Det, vilka har jag gjort? Det är förmodligen antingen den mot Hammarby eller den mot Göteborg. Vad hade du med? Någon skarv? Ja. Jag skulle säga Bayern ändå. Det var fin. Hur hade du bestämt dig på förhand där, eller hur ja, skulle jag hade bestämt mig att jag inte skulle fira utan. Självklart blir man, blev jag väldigt glad över att jag gjorde mål, att vi fick med oss en poäng. Men det var mer att man ville visa lite respekt. Ja. Vad fick du för reaktioner när du blev klar för Örebro? Är det många fans som messar och så här, bara, vad är det som händer i Bayern? Ja, det var många som smsade, ringde mig och skrev på Facebook och sådana grejer. Och varför inte gick till Hammarby? Och jag sa bara, alltså, det blir som det blir, det blev som det blev. Och men visst är det lite märkligt, tycker du inte det? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker alltså, det är de som bestämmer hur, alltså, hur de vill spela. Jag kanske inte passar in i sättet de vill spela. Nu efterhand när jag ser det, så spelar de annorlunda fotboll än vad vi i Örebro gör. Och just nu passar jag in bättre i Örebro. Så det var ett bra val, men jag har fortfarande god relation med Mats Ingblad där. Och kan snacka då och då, så sms. Och det är bra gubbe. Och jag önskar dem all lycka, det var så. Mm. Jag vet, det är ju någon Erbisara här som har ställt en fråga på Instagram. Aha. Jag vet inte, om är den passande eller är den opassande? Nej, det är inga problem. Vem är din bästa samt rikaste? Ahin. Ja, han heter Rimon Tuma. Vem bra är, gubbe. Vad är Ahin? Ahin, det betyder typ brorsa, typ. Ja, ah, okej, okay. Bror. Ja, på syrianska. Alltså, det heter Ahuno. Egentligen, det är bror, broder typ. Men vi kallar varandra Ahin, jag och han. Mm. Är det här din brorsa som har skrivit det? Ja, det är brorsan. Så det var lite skämt mot andra kompisen, han Rimon. Ja, jag fattar. Det var någon mer också. Daniel Hadoudou. Det är frugans brorsa. Ja, ja. Är han duktig på att klippa det eller? Ja, det är han som klipper mig. Han har inte klippt mig på ett tag nu, så det är en pik mot honom. Ja, okay. Han är väldigt duktig. Han har frisörsalong i Strängnäs, så det är på vägen hem till Södertälje när jag åker. Kör alltid där alltså. Ja, så jag tar en depåstopp, klipper och åker vidare. Är det Ahuno-pris där eller? Det är klart, måste. Ja, det är bra. Vi har redan pratat om Turkiet. Någon stor idol inom fotbollen? Vad har du för, undrar F. Lundqvist. Det är brorsan, stora brorsan. Det är honom jag har följt så här sen dag ett. Jag kommer ihåg när jag var yngre och gick med morsan. Satt och hade picknick, kollade alltid hans matcher. Och han och, så här, om det är en stor spelare så är det Zidane. Zidane. Kennedy. Kennedy också, det är en bra kille. Och jag är väldigt glad och stolt över att få spela med honom. Det är stor karaktär, stor spelare inom vårt folk, om man säger så. Du, superkul att du tog dig tid. Ja, det var kul att vara. Jag känner mig nöjd. Känner du dig nöjd? Ja, jag är nöjd. Ja, grymt. Vi rundar av där. Stort tack för att ni tittade. Och åk gärna till Stockholm på söndag och stötta laget på plats. Ha en trevlig helg.